Markera i ett koordinatsystem det området som kan skrivas. Skriver vi här. Och har ni min räknare som min Casio 5750 eller 7400. Så kan ni inte skriva direkt, men har ni GeoGebra så det är okej att skriva direkt. Men jag väljer att använda min miniräknare den här gången, så gör jag så här. 2x addar med i, så drar jag med 3, är mindre eller lika med 0. Så drar jag båda led med 2, x, och sen adderar jag med 3. Så den här är 0, den här är 0. Så har jag i är mindre eller lika med negativ 2x plus 3. Okej, så. Och sen skriver jag med min räknare där. Bara så. Exit. Så har jag. Ja, jag skulle ta bort den. Så. Delete då. Så har jag draw. Draw. Type. Så skriver jag vilken typ som jag vill ha. Och då har jag mindre eller lika med. Så F4 där. Så. Så har jag negativ 2x. Plus 3. Och då draw. Okej, så i er bok ser ut den här som är svarta, det är den som är vit i er bok. Och den som är ovanpå, därför vi pratar om mindre, så det här som är vit i er bok. Ovanpå, det är den som har med färgen i er bok. Ja, det är bara det sättet. Och det ska vara i en heldragen ska det vara. Ska vi titta på B. Så har vi 3x minus 2i är mindre eller lika med 6. Så har vi, dividerar vi allt med 2. Eller negativ 2 direkt, det går bra också. Så har vi negativ 1,5 x. Och därmed i. Den här gången är större eller lika med negativ 3. Någon ringde. Alltså när man dividerar eller multiplicerar med negativ så byter man riktningen på olikheten då. Så om jag adderar båda led med 1,5x. 1,5x. Så får jag i är större eller lika med 1,5x subtraherar med 3. Då så. Om jag ska skriva den nu då. Exit. Kanske det är bra om jag skriver med lika med istället. Okej, okay. Type. Så. Så har jag 1,5x. Så 3 med 3. Så, draw. Det blev exit. Jag glömde att ta bort den. Förlåt. Jag glömde ta bort den här. Den som jag skrev först. Ta bort den, select. Så. Draw nu. Så ser vi där. Där var det jättesvårt. Så pratar vi om större än. Så det ska vara ovanpå här som är vita. I er bok det här som har färg. Men vi pratar om ovanpå här. Och det ska vara heldragen. Okej. Okay. C. 5i subtraherar med 2x är därmed 10. Är mindre än eller lika med 0. Så om vi dividerar allt med 5 så har vi i subtraherar med 0,4x är därmed 2. Är mindre eller lika med 0. Där har vi 0,4x, subtraherar med 2. Där har vi 0,4x, subtraherar med 2. Där har vi i är mindre eller lika med 0,4x, subtraherar med 2.
Så om vi tar fram vår miniräknare. Varför blev det så? Där är det. Så om vi har... oj. Mycket kommentar. Så har vi 0,4x. Subtraherar med 2. Så dra där. Ser ut så. Men vi pratar om mindre än. Så vi pratar vi om under. Den här ska vara vita. Den som jag pratar nu. Och ovanpå det ska vara den som är färgen i er bok. Okej. Det. Då har vi 7x. Där med 5y. Så där med 21. Är större eller lika med 0. Så har vi, om vi dividerar båda led med 5 igen. Så har vi 1,6x. Nej, 1,4 ska det vara. 1,4. Därför att 1 och sen 2 femtedelar. Och det är 0,4. Precis. X. Addera med y. Subtraherar med 24,2. Större eller lika med 0. Så har vi subtraherar med 1,4x. Addera med 4,2. Subtraherar med 1,4x. Subtraherar med 4. Nej, addera med 4,2. Den är 0, den är 0. Så har vi y. Är större eller lika med negativ 1,4x. Addera med 4,2. Ska vi se. Exit. Så har vi där. Negativ 1,4x. Där är 4,2. Draw. Ser ut sådär. Lättare att se i alla fall. Så. Vad pratar vi om nu? Vi pratar om ovanpå linjen. Ovanpå linjen som är vita. Under linjen är den som är färgen i er bok.